Nu är vi i Holland i alla fall. Ja, nu är vi i Holland, sa jag. Jag stannar till och tittar lite. Fasligt vad mycket blommor de har. Och sen plockar de dem bara och kastar bort dem. Från Amsterdam. Tjusigt. Det är som potatis. Ja, man kan ju äta lökarna, va? Det skulle vara en ny bransch. Odla ätbara tulpanlökar. Sade jag den 16 maj 2013, Walter.